Hvad? Hvad? Hvad mener du? Jo, din ven. Du mener din ven? Okay, den røg lige over hovedet på mig. Hvad sker der? Ved du hvad, altså skat, han er kommet for at se dig, ikke? Mig? Ja. Jeg kender ham ikke. Okay, prøv at stop lige. Jeg skal ned og betale en taxa. Har du ikke 100 kroner? Det er hurtigt overstået. Jeg har kun 50. Så hvad laver du her? Har det her noget med Simone? Ved du hvad, jeg aner simpelthen ikke, hvad du snakker om. Jeg tror, du skal gå nu, ikke? Mener du det her? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor vi skulle have mødt hinanden. Det er ked af. Hold nu kæft. Har I snakket med Simone om det her? Gider du godt gå? Er det Simone? Jeg tror, det er på tide, du går nu. Er det Simone, der har fået... Ved du hvad, gider du godt gå nu? Det er sgu da mig, der er din ven, for fanden. Hvad fanden har du gør? Ved du hvad, Det er det. ved du hvad, jeg kan godt sige dig. Jeg krøller dig fuldstændig sammen, hvis du ikke går lige nu. Hallo? Hej. Ja. Ja, självklart. Jag förstår. Nej, det är helt okej. Ja. Jag går ut lite, tror jag. Nej, absolut inte. Det är bra, August. Vi ses. Hej. Simone? Hvad fanden er det, du er gang i, hva'? Hvad er det, du laver? Fordi hvad? Fordi jeg er væk i nat, eller hvad? Hvad er det, jeg har gjort? Ja, det vet inte jag. Jag är ledsen. Hold kæft, hvor er du en idiot. Her. Hvad er det, vi lå på mandag, så helvede kom ind i den lejlighed? Ursäkta. Du! Det här är inte mina nycklar. Jag är ledsen. Prøv, jeg er fuldstændig... Jeg fatter ikke... Jeg har sikkert været en idiot og alting, og jeg er virkelig ked af det. Jeg er virkelig. Gider du ikke nok holde op med det her? Please. Jag är jätteledsen, men jag har verkligen aldrig sett dig för. Så är det bara. Var är det du tror att du har sett mig? Min kæreste. Din kæreste. Du er min kæreste. Du er 28 år. Du er født i Stockholm. Du har 2 brødre, Kalle og Gorm. Hur vet du det? Fordi det har du fortalt mig. Prøv at høre. Du elsker mig, og jeg elsker dig. Jag är ledsen. Men jag måste gå nu. Hej, hej, hej. Hallå? Hej, det är mig. Hej.
galt? Jeg er din søn. Det er mig, jeg hedder Alex Dale. Det har været meget, meget underligt dag. Jeg ved ikke, hvorfor du ikke ved, hvem jeg er. Det er også derfor. Det er underligt. Jeg har brug for dig lige nu. Det kan du godt se. Det er min far, og jeg er din søn. Du er fuldstændig vanvittig. Prøv at høre, far. Hør her. Lige meget hvad. Jeg elsker dig. Det er direkte nops. Jeg elsker dig, far. Hold da væk. Jeg mener det. Hold da væk. Kan jeg hjælpe dig med? Nå, jeg har ikke reserveret. Jeg er i både to. Jeg skal gerne sætte den vej. Tak. Tak skal du have. Toilettet? Det er det bare. Hvor siger du? De er lige herude. Ja. Der er ikke noget galt, Alex. Der er ikke noget galt. Jeg løser. Alt er fint. Du kommer ud, og så er hun der. Hej. Hej. Så du kom. Vad glad jag är. Ja. Vilken tur. Mhm. Är det något som är fel? Nej, ingenting. Alt er fint. Vi har et bord her. Okej. Ursäkta mig. Okay. Tak. Er du klar? Ja, vi begynder nu. Hur många intervjuer har vi kvar? Ikke så mange. 3 til. Det blir bra. Er der noget i vejen? Nej, ingenting alls. Undskyld, jeg spørger, men er det noget med Emmy? Jeg har bare slet ikke set hende endnu. Nej, hon är ute på stan då. Ja, hon är här för min skull. Okay. Hon tycker väl inte att det är så roligt, men Men hvad? inga men. Då börjar vi. Ja. Godt, jeg går ud og ser. Ursäkta? Du skulle inte kunna vara så snäll och fråga den där ensamma mannen där borta om jag kan få slå mig ner. Selvfølgelig. Undskyld her. At den dame, der sidder oppe i baren, spørger til, om hun må sætte sig her. Hende der? Ja. Ja, det må hun gerne. Det skal jeg sige videre. Ja. Jeg må meget gerne sætte dem til.
Endelig. Jag heter Amé. Alex. Du såg så söt ut där uppifrån så jag tänkte att du inte skulle ha något emot lite sällskap. Absolut ikke. Är du hungrig? Ja, jeg har ikke spist. Flot lighter. Jag har den alltid på mig. Mhm. Går du hit ofta? Nej, det kan man ikke sige. Så de känner inte dig här? Nej. Hvad tænker du på? Jag tänkte bara på det här stället. Om det är ett ställe du ofta går till eller om det är nytt. Hvad vil du helst? Jag vet inte. Enten sidder vi her. Vi ser på menukortet, selvom vi ikke behøver, for vi ved, hvad vi vil have. Vi bestiller. Så kommer maden. Det er godt. Som altid. Vi snakker. Lytter. Vi kan også lade være. Ikke fordi vi keder os, men fordi vi hviler i hinandens selskab. Enten det, eller Eller? vi ser nysgerrigt på kortet, fordi vi ikke kender det. Vi spørger tjeneren, hvad halvdelen betyder, fordi ingen af os kan fransk. Vi ser på hinanden. Hvem er du egentlig? Jeg vil vide mere. Jeg ved ingenting, og jeg vil vide alt. Hvad kan du bedst lide? Kan inte få alltihop. Måske. Hvorfor er du så optaget af kærlighed? Jag vet inte om jag är så upptagen av kärleken. Nej, men du er kendt som en forfatter, der skriver indgående og nogen vil sige inderligt om kærlighedens væsen. Det är väl för att den intresserar mig. Men dit syn som mand på kærlighed, tror du, den er anderledes end for eksempel kvinders syn på det? Eftersom jag nu avskyr generaliseringar så tänker jag komma med en här. Jag tror att kärleken är fundamentalt betyder någonting annat för en man än för en kvinna. Jag tror att för kvinnan så är kärleken en nödvändighet. Någonting hon inte kan leva utan. Att kärleken är ett medvetet val. Någonting hon beslutar sig för. Så kærligheden kan være et valg, man vælger at træffe? Ja, är det inte det? Men romantik behöver inte utesluta insikten om kärleken som ett medvetet val. Jag tror att vi män vill att kärleken ska överrumpla oss. Det är någonting vi inte vill planlägga. Därför att den i verkligheten är något pinsamt. Någonting som ställer sig i vägen. Vare sig ett mål eller ett medel. Kärleken ska betvingas. Og fortsætte så. Hvad så med din egen kone? Er hun et påtvunget mål, eller har du besluttet dig for hende? Vad var det? Det var at løbe for regningen. Springa från räkning. Og springe for regningen. Har du inte betalat? Nej. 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 Jo. Det har du inte. Jo, det har vi inte. Det har vi. Du er nu en lille forbryder.
Hvad ville du sige til, hvis jeg sagde, at jeg var virkelig forelsket i dig? Är du det? Ville du synes, det var underligt? Nej. Hvad laver du? Ger dig mig en ring. Hvorfor det? Så att du vet att vi ska ses igen. Ses igen, hvad mener du? Så att du vet att när jag går om en stund. Du går. Får du komma tillbaka igen? Tilbage til hvor? Hit. Her? Ja, var det inte dit vi skulle åka? Jo. Det var det der. I aften eller sådan noget. Eller faktisk om nogle timer. Ja, vi ses. Så vi gør det nu? Ja. Vi gör det nu. Men det är någon jag måste säga farväl till först. Ring till hotellet och lämna ett meddelande om när vi ska ses på kaféet vi var på igår. Så vi gør det? Ja, jag gör det. Jag går nu och säger farväl. Jag tycker du också ska säga farväl. När vi är i Rom vill jag ha det för mig själv. Det tror jeg ikke, du skal være bange for. Alex. Jag vet inte ens vem du är. Nej. Jeg kender vel egentlig heller ikke dig. Det kommer du att veta. Er du sikker? Jag vet. August, jag vill gärna prata med dig. Kan vi inte sätta oss nu? Men innan du säger något så vill jag visa dig en sak. Snälla, det är kanske inte det här nu, som du August, vill snälla. berätta. Inte nu. Jag vill bara visa dig. Ami, jag vet att det inte är så lätt ibland. Inte nu, August. Jag vill Kan du inte. inte lyssna? Kan inte du lyssna på mig, snälla? Jo, visst, men jag vet att jag är dålig på att säga hur mycket jag älskar dig. Hur mycket du betyder för mig. Och jag vet att du inte tycker att det finns någon tid för dig. Men snälla, jag Men vill. så är det inte. Det finns tid för dig. Därför att jag är så dålig på allt det här så vill jag att du ska titta i den här. Till är med. Utan henne fanns det inget. Jag menar det verkligen. Men förlåt mig för att jag är så dum. Men jag älskar dig. Jag vill att vi reser bort, du och jag. Och jag har redan pratat med Monica och ikväll så håller jag den sista föreläsningen och sen så kan vi resa bort. Dit du vill. Dit du har lust. Ja, du bestämmer. Jag kan inte det, förlåt.
Dag, jeg skulle tale med Amé Holm. Hun er på værelse 1235. Tak. Nå. Kan du skrive en besked? Kan du ikke skrive, at vi mødes på caféen kl. 8? Klokken 8. Og skriv, at jeg har reservationsnummer altid. Eller skriv, at jeg har billetterne. Ja. Tak for det. Hej. Älskar dig. Hoppas du vet. Förstår du inte? Att vi alltid har älskat dig. Alltid. Ett ögonblick. Emmy. Hej. Hej. Hvor er det dejligt at se Vad vill du? Har du set August? Der er ingen, der ved, hvor han er. Jag vet inte, jag trodde han skulle äta middag med dig. Skal du ikke med? Nej, Hvorfor? jag kan inte. Og du er sikker på, at du ikke ved, hvor August er? Ja. Vi ses, Emmy. Ja, Ser du dejlig ud? tack. Farvel. Hey, Emmy. Hvis du har et problem med August, så ved du godt, du kan altid tale med mig om det. Nej, det är fint. Du er ikke ved at forlade ham, vel? Det ved du godt, det vil han aldrig overleve. Jag måste gå nu, Monica. Farvel. Hej, hej.
hälsning in. Du förföljer mig väl inte? Nej, jeg kommer lige for at se dig. Varför? Jeg kommer lige for at sige farvel. Farväl. Ska du inte heller säga hej? Hey. Ska du med in? Nej, nu sidder du med en masse, så... Jag är med dig. Kom nu. Jamen, jeg kommer faktisk for at sige farvel. Det finns inga ord med dig. Farväl. Ursäkta. Ja? Du hade sett en man i 30-årsåldern. Lång, mörk. Nej, det har jeg svært ikke. Okej, tack. Jeg bliver nødt til at gå nu. Bara en liten stund. Ja. Kan du slet ikke huske mig? Nej. Var är du, Alex? Kom. Undskyld, jeg bliver nødt til at ringe. Säg någonting. Säg någonting sött. Du er en meget, meget dejlig kvinde. Jeg bliver nødt til at ringe. Undskyld. Kan jeg veksle den her til noget at ringe for? Ja. Varsågod. Tak. Undskyld, hvad er der med telefonen? Den virker ikke desværre. Jeg bliver nødt til at gå. Nej. Jo, jeg er ked af det. Lämnar du mig? Ja. Ja. Farvel, Simone. Alex? Alex? Vill du inte kyssa mig? Bara för att det är farväl. Vill du inte kyssa mig bara en gång? Carsten Borgelske, god aften, det er Finn. Dag, kan du høre? Kan du se, om der sidder en lyshåret pige i jeres café? Hun er svensk. Hun er midten af 20'erne. Nej, du, jeg kan sgu ikke se nogen lige nu, der er helt fyldt her. Hør, det er meget, meget vigtigt. Kan du ikke lige se efter? Desværre, jeg er ikke lige til. Jag betalar. Jeg bliver 22. Tak for det. Det er meget enkelt. Altså, hun er lyshåret. Hun er meget, meget smuk. Hun hedder Amé. Hun taler svensk. Du kan ikke have Prøv at hun høre, på at se. Mester. Jeg siger til dig, jeg kan ikke se hende endnu. Jeg kan ikke se hende Kan du ikke? endnu. Der er Kan du helt ikke fyldt med mennesker, ikke? Du må ringe lidt sikkert. Hej med dig.
Hej så. Hej så. Har du set en lyshåret pige? Hun står her til sort frakke og taler svensk. Har hun været her i barn og gået igen? Kom aldrig. Undskyld. Jeg vil gøre hvad som helst. Jeg vil gøre hvad som helst. Skat, jeg vil gøre hvad som helst. Du kommer aldrig. Nej. Nej. Det var en fejl. Undskyld. Vi skulle først lige selv forstå, ikke? Alex har vacklat i det avgörande ögonblicket. Han håller på att mista med det sista han har. Det enda han har. Kan deras kärlek överleva? Vad är det som behövs? En test. För honom och för henne. På hans kärlek för henne. Dumt, kanske. Vänder han sig om. Tvivlar han. Försvinner hon. Du ska så fort du vill. Monica sitter där nere vid baren. Ja, Monica. Vad laver du? Vad menar du? Hvad laver du her? Det förstår jag inte. Jamen, lille skat, flyet går nu. Det tror jag inte. Vi reser först om en timme. Hvem vi? Min man och jag. Hvad er det, du laver? Ursäkta. Hvad er det, du laver? Förlåt mig, min man väntar. Lad være med det der.
Amen, du ved, du kender mig. Det ved jeg. Prøv at se på mig. Du elsker mig, og jeg elsker dig, og sådan er det. Og vi tager et andet fly. Vi rejser i morgen. Det betyder ingenting. Vi kan ikke stadig nå med os. Lad være med det der. Du ved, hvem jeg er. Förlåt, min man väntar. Jeg elsker dig. Vi måste åka nu. Du kan inte. Ja, jag prøver at snakke med dem nu, fordi jeg lige skal... Vad var det där? En ung man Jeg er nødt til at lave en aftale. Någon som trodde att han kände det? som trodde att han älskade mig. Gulligt. Var han obehaglig? Nej, absolut. Nu har vi lite bråttom. Kvinnan är borta. Leendet har stelnat. Men mannen är fortfarande här. Jag heter Son. Ensam. Lägg märke till honom. Allt är film. Allt är konstruktion. Och ändå gör det ont. Like the beat of the tom-tom when the jungle shadows fall. Like the tick-tick-tock of the stately clock as it stands against the wall. Like the drip-drip-drip of the raindrops when the summer shower is through. So a voice within me keeps repeating you, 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 night and day. You are the one, only you beneath the moon and under the sun. Whether near to me or far, it's no matter, darling, where you are, I think of you. Night and day, day and night. Why is it so that this longing for you follows wherever I go? In the roaring traffic's boom, in the silence of my lonely room, I think of you. Night and day, night and day, under the hide of me,
There's an oh such a hungry yearning burning inside of me, and its torment won't be through till you let me spend my life making love to you day and night, night and day.